Omkretsen av en cirkel är 100 meter. Beräkna radien. Okej, så har vi omkretsen och sen beräknar det i mitten. Vi har ju två sätt att räkna omkretsen. Antingen diametern gånger pi eller två radier multiplicerar med pi. Så vi kan väl använda båda för att visa de här två då. Så har vi skulle räkna ju radien först. Så om vi dividerar båda led med 2pi. Så får vi 2pi blir 1. Så har vi radien är lika med omkretsen genom 2pi. Omkretsen är ju 100 genom 2pi. Så har vi meter vi pratar om här. Så har vi 50 genom pi. Den där som är exakta. Men den som är approximativ, närmare värde, så har vi 50 dividera med, här har vi pi där, är lika med, så har vi ungefär 16. 15,9 meter, ungefär 16 meter då, som är radien. Så vi kan tänka oss att diametern är ju dubbelt så mycket som när det blir 32. Men vi skulle ju använda omkretsen lika med d genom pi. Så om vi dividerar båda led med pi. Då är pi blir 1 då, så diameter är lika med omkretsen genom pi. Så har vi omkretsen, det är fortfarande 100 genom pi. Så har vi 100 dividerat med pi. Så har vi 31,8 ungefär. Det här är ju meter, det här är exakta. Och det här är ju approximativt. 31,8 eller närmare 32 meter som vi har förväntat oss där. Även den här 15,9, så det är ju 31,8. Använder vi 16, det är ju 32.